God morgon allihopa, nu är det dags för en ny dag och det här är inte vilken dag som helst det här, utan det här är en extremt spännande dag. Det är nämligen så att vi ska till Amsterdam. Och vad vi ska göra där, det kommer ni få se sen. Men det ska bli så himla kul. Så att idag ska jag städa och jag ska göra lite annat. Och sen så kommer Maja hit, för Maja ska med mig till Amsterdam. Och det, alltså det ska bli så himla kul. Så att vi ska städa, vi ska fixa lite jobb, packa lite och sen så åker vi idag. Taxi kommer hit klockan 16:30. Och då ska vi till Arlanda för att vårt plan går sen därifrån till Amsterdam. Jag är så taggad, det ska bli så kul! Ja, så att nu sätter vi igång denna dag. Okej, nu har jag klätt på mig kläder och jag tänkte faktiskt att vi ska göra så här. Vi ska åka och busa oss. Eller busa oss. Vi ska åka och sola lite solarium. Jag solar aldrig solarium. Jag vet om att sola solarium inte är så jättebra för kroppen. Men jag känner att om man solar typ 2 gånger per år så känns det inte som att det gör någonting. Jag känner mig inte liksom skyldig att jag gör någonting dumt då. Så, och eftersom att jag ska åka iväg till Amsterdam. Jag kan säga så här, det jag ska göra i Amsterdam är att jag ska fotas. Det är det jag kan säga just nu. Och då tänker jag så här, jag är ganska blek. Och jag har inte tid att sätta på mig brun utan sol för att vi ska åka liksom idag. Därför tänker jag så här, men jag drar en liten solarium. Inte för att jag tycker att solarium heller gör jättestor skillnad, men man känner sig lite fräschare. Så att därför åker vi nu och ska busa, som jag kallar det. Så nu ska vi åka och göra det och efter det ska vi gå hem hit och så ska vi städa lite och packa. Men nu först solarium. Sådär! Då har jag solat klart, inte för att man kanske ser så jättestor skillnad. Jag är lite röd just nu och jätteröd där inne. Jag åker hem nu och fortsätta att städa. Jag måste berätta vad som hände. Jag blir så jävla trött. Det är alltid mig allting ska hända. Nej men så här. Jag betalar då för ett rum, eller vad man kallar det. Jag blir så jävla trött. Nej men, och självklart så tydligen så hade någon precis gått in i det rummet, men det visste ju inte jag när jag betalade det. Så att då blev jag tvungen att ringa till kundtjänst och sitta och prata med dem och bara hej, jag har precis betalat för ett rum, men nu verkar det som att de precis har gått in. Jag fattar liksom inte, vad gör vi då? Och så blev jag tvungen att mejla och lalala. Så att det tog sin lilla tid. Men nu är jag ute från solariumet. Jag är lite brunare, eller snarare rödare just nu. Det kommer lägga sig. Men det är alltid mig sånt där händer. Det är alltid mig och bara mig sånt händer. Det är så jävla typiskt. Ja, jag fick i alla fall hjälp. Så jag fick ett rum liksom. Herregud. Men nu ska vi åka hem. God morgon allihopa. Idag är det en ny dag. Och det är inte vilken dag som helst. Det är nämligen så att idag ska jag plåtas. Och jag är här i Amsterdam med Maja, som ska också vara med idag och plåta. Det ska bli så jävla kul. Nu är vi på location som vi ska plåta i. Jag är lite trött, jag har bara sovit 2 timmar i natt. Jag somnade 3 och vaknade 5. Men jag ska visa er lägenheten. Alltså det här är något utav det sjukaste jag sett. Och ni ska få se den här lägenheten. Alltså det är brutalt. Mitt nya kök. Väldigt vackert. Och sen här, kolla. Man kan gå. Alltså så jävla sjuk lägenhet. Älskling, här är vårt nya sovrum. Kolla vad fint vi har det. Här är vårt nya badrum, älskling. Kolla vad fint. Vår nya garderob. Ja, det här klagar vi inte på. Bitch, I got it made. Yeah. Things been going my way. Hope the feeling don't fade. Yeah. Just real money, anything. They don't tell it why I live. Probably
negative. How they envy how I edit it. Beautiful. Beautiful. För de visar vilket. Fryser de tårna? Ja, ja. Är det ni klara med denna? Jättefint. Så kan du få flytta runt händerna lite som bevis. Nu avslutar vi vloggarna på bästa sätt. Det här är min supergoda caprese focaccia, eller vad det heter. Och min vatten, spavatten, fancy. Här har vi Majas spavatten. Och så har vi Majas caprese focaccia. Mm, bra kombo ändå Maja, riktigt bra kombo måste jag säga. Ja, så nu sitter vi här i alla fall på flygplatsen och ska åka hem. It has come to an end. Sure has. Vi har ju varit här i 5 timmar och väntat kan vi ju tillägga. Ja, alltså vi har inte varit jätteglada de här 5 timmarna. För jag sovit 2 timmar i natt och Maja sovit typ 3-4. Så vi har inte varit så här jättepigga. Så fort det har gått förbi någon som har dryg, vi bara fuck off. Ja, nej, så nu ska vi käka här. Så kanske vi blir på lite bättre.